vitaso.eu med bara politik. Hej alla! Här hittar du min sida med bara politik. Okej, ibland lite då och då kanske det kommer in lite annat också. Så här är det. Jag vill skriva om politik, men har länge känt att det är bara några få som är intresserade av detta. Så jag delar helt enkelt upp alla mina sidor jag gör. Så får detta bli ett helt eget forum. För håll med mig om att politik är ju faktiskt väldigt stort. Mina främsta områden som jag är mest intresserad av handlar om utanförskap, funktionshinder och fattigdom. Och jag börjar att intressera mig mer och mer för de ekonomiska frågorna inom politiken. Jag är medlem i Nya Moderaterna och jag är fattig. Ja, du hörde rätt. Det finns de i Sverige som lever under existensminimum. Jag ligger cirka 4 000 kronor under kronofogdens beräkningar. Och de, om ni inte redan vet det, är lägre än det bidraget man skulle få om man sökte och räknade på de bidragsnormer som de sociala nätverken i Sverige påstår sig ha. Jag och min man valde att inte söka några sådana bidrag. Vi valde istället att starta eget företag som min man jobbar med på heltid. Jag, Citaso, är funktionshindrad och har en relativt lång bit kvar inom min rehabilitering. För att komma tillbaka till mitt medskap. Alltså, mina drömmar är då att börja jobba och kunna tjäna helt och hållet mina egna pengar. Och framförallt att kunna vara egen företagare. Att leva i utanförskap med fattigdom som resultat är något som man många gånger och ofta hör utgör skam. Och ja, det är sant. Skam, det är ett stort begrepp. Jag har valt bort allt vad det begreppet heter. Istället har jag valt att göra det här helt synligt, hörbart och prata öppet om det. För det är så här. Den stackars summa pengar jag får varje månad. Det ska räcka till mat. Det ska räcka till tak över huvudet. Det ska räcka till el. Och det är ungefär det mina pengar räcker till. Jag har många gånger fått höra. Men sök då till det här tv-programmet som jag nu inte minns vad det heter. Men ni känner säkert igen det. Men då brukar jag skratta och säga, ja det vore lätt, jag har inte ens pengar att försöka ta någon lån eller vad det heter. Man får vara glad för det man har brukar jag säga och så tar vi ett steg till och gör något åt situationen. Men hur kom det sig att jag och min man nu blev medlemmar i Nya Moderaterna? Ja, det är några av de frågor som jag tänker svara här på citaso.eu. Här får du min syn och du får länkar till alla slags medier och politiska händelser och allt som kan tänkas hända runt om i politiken. Om intresse finns så kommer jag att starta ett medlemsforum till hösten där vi kan prata diverse saker och det ena med det tredje. Är det så att du är intresserad så finns det en länk här under där du kan se vart du kan skriva någonstans för att nå dit. Jag heter Citaso, jag bor på Gotland. Mitt motto är, alla kan, tar bara olika lång tid att lära och utföra. Och du, det är inte fult att prata om pengar och fattigdom. Det är sunt, för om du gör det, om jag gör det, så vågar fler synas och höras och ta sig ur den fattigdom de lever i. Jag kan inte allt, men vet du, jag lär varje dag. Ha det bra, hej då! Don't matter how much we fight, don't matter how much we try, don't matter how much we love, life goes on.